får ni vara hemma hos mig och titta på vad man har för nytta av att kunna räkna med formler när man till exempel ska köpa en TV, när man har flyttat in i ett nytt hus. För det var vad jag gjorde för 5 år sedan när jag köpte den här TVn. Och då behöver man ju veta lite grann om hur det fungerar med måtten på en TV. Och det mäts ju tum, och då är det diagonalen härifrån upp hit mätt i enheten tum. Det är ju en enhet som inte vi använder normalt sett. Men de här tumstockarna, som de kallas ju så för att ofta är det så att på ena sidan står det tum och andra är centimeter. Och mäter man där så kan man då få måtten på en TV om man tar den sidan som är tum. Och mäter därifrån till dit får jag 32 ungefär på den här. Så det betyder att den här TVn är en 32-tums TV. Och då är det så här att diagonalen, alltså från ena hörnet upp till det andra, om jag kallar den för x, för jag vet inte hur lång den är, då är det alltid så att bredden på en normal TV är diagonalen gånger 2,2. Jag måste alltså multiplicera diagonalen med 2,2 för att få bredden mätt i centimeter. Så jag tar alltså det jag får i tum som x och multiplicerar med 2,2 så får jag hur många centimeter bred TV är. I det här fallet så var det ju då 32 tum när jag mätte. Och använder jag den här formen då så byter jag ut x mot 32. Använder samma formel som där, men jag byter ut mot 32. 32 gånger 2,2. Och slår jag ut det på min räknare får jag 70. Alltså bör bredden vara 70 cm. Vi ska såklart kolla att det stämmer. Nu ser ju ni säkert inte det, så ni får lita på mig. Jo då, 70. Så det stämde bra. Och vad jag för nytta av det här då? Eller vad hade jag för nytta av det när vi flyttade in här? Jo, när jag skulle välja hur stor TV jag skulle köpa så kunde jag ju mäta den här väggen. För jag ville att TVn skulle få plats på väggen. För här har vi en dörr. Och här är trapphuset ner. Och däremellan skulle TVn få plats. Så jag kunde inte köpa för stor TV för då hade den stuckit ut åt något håll. Så då mätte jag bredden på väggen från dörrposten ut i trapphuset. 108 cm är den. Och vet jag då att den är 108 cm, då kan jag med hjälp av den här formen räkna ut maximalt hur många tums TV jag kan köpa för att den ändå ska få plats. Nu tänkte jag att ni ska få försöka fundera på det hemma. Vi kommer att räkna på det här tillsammans. Men försök fundera också hemma om ni skulle kunna räkna ut hur stor TV jag skulle kunna ha. Hur många tums TV. Testa gärna hemma med någon vägg också och se om ni kan lista ut. Ni kan försöka räkna ut på er egen TV också. Sen går ni in efter ni sett på det här och funderar lite på filmkollen och svarar på frågorna så att ni är väl förberedda till lektionen.